Kom igen nu. I think we have a winner. Oh no, the winner is turning. The winner doesn't want to win. If it goes, om den går ut utanför banan får du vända på den. Vi kör Robot Wars istället, det är inget sen. Han går papper, nej vänta, han vänder igen. Jag ska komma loss från dig. Han är över, va? Okej, vi har en vinnare. The winner!